och spelar med en musikal som heter Miss Saigon. Och dessutom så toppar han diverse listor med sin låt. Och Bosse, vår fotograf, han var där och intervjuade honom. Var han så där trevlig som han verkar? Okej, jag antar att det betyder ja. Okej, vi får se. Du tycker att jag har en varm röst, så jag vet inte. En varm. Jag försöker sjunga med själen. Så. Jag vet inte om det hörs, men det är vad jag försöker i alla fall. Jag kanske är en annorlunda typ av kille liksom, så där. Jag kunde sitta med mina killpolare liksom, och fråga hur känner du, så jag pratar mycket om familjerelationer hemma och sådär liksom, kunde prata om. Varför gjorde du det? Och det kan ju folk bli rädda för liksom, så där. Nej, för att jag hade behov av det liksom. Vi pratade inte så mycket hemma och sådär, så då, för att mamma och pappa jobbar mycket och sådär, så då behövde jag prata med mina kompisar istället. Men jag är rätt glad över att jag är en sån. För jag tror att jag är ganska trygg med mig själv, tack vare det. Men mycket av ditt självförtroende kanske sitter i din röst. Mm. Vad hände när du blev 15 och kom i målbrottet? Kom aldrig i målbrottet så här jättemycket. Jo, lite grann. Och så här liksom. Så här. Men jag vet inte. Det kanske där det tog lite fart också att kanske lära sig tycka om mig själv som människa liksom, istället för att tycka om, för det var mitt starkaste, men jag har min röst, det är min grej. Men så blev det så här, Peter, du kanske inte har någon röst om 20 år, vad gör du då? Eller om 2 år, eller imorgon, vad gör du då? Så det är väl mer liksom att man kan inte förlita sig på det. Det som är viktigast är att lära sig acceptera att man är den man är liksom. Jag hade alltid svårt när jag var tonåring att jag ville att alla skulle tycka om mig. Liksom. Bara kände jag att någon inte gillade mig så fick jag så här panik. Då var jag, du måste tycka att jag är jättesnäll. Så här, jag är jättetrevlig. Så här, men sen så blev det mer för mig att okej, den här personen gillar inte mig. Och då gillar inte den personen mig. Vad kan jag göra? Jag är som jag är. Och då börjar man slappna av. Liksom. Då börjar man säga, okej. Vilken är din älsklingslåt i Miss Saigon då? Jag gillar nog den där. You are sunlight and I moon, joined by the gods of fortune. Jag träffar folk sådär som inte har träffat mig förut, som inte känner mig. Och som bara har sett förut var det så. Som inte hade läst, som bara hade läst liksom om mig så. Som blir så förvånad varje gång de träffar mig sådär. Hur du är? Alltså jag hade självdistans. De trodde jag var såhär jätteseriös. Eller såhär, att jag ser ut och liksom. Alla människor, hur ska jag vara här? Alla människor bryr sig om hur de ser ut, men inte såhär över. Men vilken bild då, som media kan ge ibland. Så. Över prärien kom vi till en öken. Vi gick vilse och började se spöken. Man hör vatten som pålar när ens huvud står i brand. Och Kristina, guldet blev till sand. Jag som var hans kamrat,
jag tog honom över land och hav. Eken vinden har helit ett täcke över hans tid.